Jag ska nu visa hur man gör diagram väldigt enkelt i Numbers. Numbers är ett kalkylprogram och där kan jag föra in data, jag kan beräkna och till slut så kan jag få ut också på ett överskådligt sätt. Jag har i det här fallet gjort en liten undersökning där 4 grupper har fått säga vad de tycker om olika färger, vilka färger de föredrar. Och jag har fått in mitt statistiska material här. Jag tar helt enkelt då och markerar de fält jag vill ha med i min undersökning. I det här fallet vill jag ha de 4 grupperna och resultatet och även då rubrikerna. Sen går jag upp här på diagram. Och jag kan välja massor med olika typer av diagram. Allt beror på vad det är för undersökningar jag gör och hur jag vill illustrera det. Och i det här fallet så väljer jag ett tredimensionellt diagram. Där dyker det upp. Samtidigt som det här dyker upp så dök det också upp ur bild. Den här. Och vad den är till för det ska jag strax visa. Jag börjar med att förstora det här lite så vi kan se bättre vad jag pysslar med. Jo, den här. Den kan, i och med att det var ett tredimensionellt diagram så kan jag här genom att markera på den bestämma vilken vinkel jag vill illustrera diagrammet i. Jag kan även då på det grafiska ändra sådana här saker som djupet. Och vad jag vill ha för belysningsstil på det hela. Ja, här kan jag även i den här granskaren som dök upp ändra diagramtyp. Jag tycker det här passar inte riktigt för den typ jag vill ha. Då kan jag ändra stapeldiagrammet så här istället. Jag kan ha liggande diagram. Många olika typer. Men jag återgår till den första. Här kan jag också, om vi tittar här nere, så gillar blått, gillar rött, gillar grönt. Det stämmer inte riktigt. Då kan jag gå in här och ändra på diagramfärger. Det är de här jag har valt. Och nu vill jag att gillar rött ska vara rött. Här har jag ett antal olika färger jag kan välja. Jag kan ha kul färger, står det. Ja. Marmor. Och så vidare. Och klickar jag så här så ändrar jag stilen på alltihopa. Men jag ska återgå till de här ljusa färgerna som jag hade från början. Och sen ska jag ändra enskilda färger. Och det gör jag genom att jag gå in och så markera där. Så ändrar jag hela den stapeln. Och då får vi även ändra den. Gillar blått, gillar rött, gillar grönt. Nu stämmer det. Ja, här vill jag ha ännu mer prylar på det här. Jag kan titta här. Här kan jag välja värdeaxlar. Exempelvis, hur vill jag ha med dem? Vill jag ha axel till höger, axel till vänster? Se, nu fick jag siffrorna där borta. Det blir inte bra för då skuggar jag dem. Lägger till höger. Och vad vill jag ha för format på saker och ting? Samma som min källdata. Jag kan lägga som valuta, procent och liknande. Men i det här fallet så tycker jag det saknas en liten sak. Och det är att jag har lite svårt att läsa värdena. Och då går jag in på serier här. Och klickar på värdeetikett. Och då får jag fram små siffror. Då flyttar jag ner dem lite för jag tycker det ser bättre ut om de ligger mitt på. Så. Och vad vill jag mer ha här? Nu känner jag mig ganska nöjd. Jag kan alltså ändra det här i på väldigt många sätt. Men just för tillfället så känner jag mig rätt så nöjd med det här. Och vad gör jag då? Ja, då vill jag ha in det här någonstans. Då markerar jag alltihopa. I diagrammet så här. Jag ska se. Där hade jag den. Fick mina fyrkanter där ute. Kopiera. Command-C. Och sen har jag ett dokument här. Och då markerar jag bara. Och sen Command-V. Och så klistrar jag in det där. Och även här så kan jag då sen styra storleken. Nu plockade jag in det här i Pages. Och som ni ser så kan jag fortsätta
att styra det här diagrammet. Jag kan också i Pages, när jag plockat in det där, jobba vidare med diagrammet på det här sättet. Är jag inte nöjd med det, så kan jag även här gå in och ändra det. Kopplingen finns kvar mellan programmen.